ju länge varit kritisk mot svensk media och känt att man inte har velat ha verkligen någon konsekvensneutral rapportering, och man har undvikit vissa ämnen och andra ämnen har man drivit väldigt tydlig agenda i. Och ett typexempel på det var ju under flyktingkrisen 2015. Då reste jag väldigt mycket i mitt jobb. Jag var här på Malmö central i stort sett varje vecka. Jag såg ju vilka stora, liksom, jag såg den stora strömmen av människor som kom då. Och jag såg att det var väldigt mycket män i 20-30 års åldern. Det man såg i, läste om i tidningen och såg på nyheterna, det var ju att det framförallt var barnfamiljer och småbarn och så. Det fanns ju det också naturligtvis, men det var en väldigt onyanserad rapportering. Jag hade ju redan ganska många år innan velat prata det här med integration, assimilation, med utanförskapsområdena som jag har följt i väldigt många år. Men det har liksom varit en debatt man inte har kunnat föra. Ja, men det mest liknar ju trycket de här åren. Det får väl ändå vara vi har varit naiva. Tjena! Hej! Jag vet inte. Det som jag har haft så svårt för med att följa politiken och samhällsdebatten från sidan, det har ju varit att det är väldigt sällan som man pratar sakligt om saker, och man baserar inte varken debatter eller diskussioner på fakta, och ännu mindre beslut på fakta. Debatten präglas, jag har ju präglats av känslor och av liksom så här, ideologiska glasögon och motiv hela tiden. Och det blir ofta metadebatter, man kommer inte ner till kärnan. Nyhetsmedia idag är väldigt mycket megafoner. Man ifrågasätter inte, utan det låter nästan, jag brukar skoja med ibland att ja, nu har regeringens pressavdelning lagt ut ett nytt meddelande, och då är det egentligen en artikel i Aftonbladet. Det finns ingen nyfikenhet, det finns en intellektuell lathet skulle jag säga. Och man vill inte veta hur saker och ting egentligen förhåller sig. Då är det här man skulle vilja fråga Miljöpartiet, hur tänker ni? Den här lilla delen här uppe. Du ska plocka bort alltså hela kärnbränslebiten, och du ska plocka bort kol och koks och olja. Så i stort sett ja, mer än hälften av vad vi plockar vår energitillförsel ifrån ska man enligt Miljöpartiet och ja, nuvarande regering kunna plocka bort. Och det är helt orealistiskt. Och det är någonting som fascinerar mig med både politiken och med media, att ingen ställer de här frågorna. Det är ingen som sätter sig ner och tittar, hur ser det verkligen ut? Är det realistiskt? Det är ju inte det. Jag har lite svårt för det här demokratipratet hela tiden. Att å ena sidan pratar demokrati och å andra sidan vill jag flytta makten ännu längre från den enskilda medborgaren eller väljaren. Och det är ju det som sker hela tiden, den maktöverföringen. Så jag kommer alltid motverka. För det första stoppa maktöverföringen till Bryssel som sker i stort och smått löpande. Och sen så hoppas jag även kunna rulla tillbaka en viss makt eller mycket makt till de olika medlemsländerna. Jag kommer heller aldrig trycka på ja-knappen när det gäller höjningen av EU-avgiften på 15 miljarder. För att de här 15 miljarderna, det behöver vi så mycket mer här hemma i Sverige. Och jag kommer vara en nagel i ögat där nere. Jag tror också att det är en fördel att jag har varit, att jag inte har varit inne i politiken. Att vi är en blandning av yrkespolitiker och någon som kommer från ett helt annat håll. Jag kommer från företagssfären och jag kommer också från Lilla Slite. Och det är verkligen, det sitter väldigt djupt i mig. Jag kommer alltid vara gotlänning. Man kan ta tösen från Slite, men inte Slite ur tösen. Om jag kommer in i parlamentet, om jag blir parlamentariker, så kommer min främsta uppgift vara att värna svenska intressen och svenska medborgare. EU har blivit för stort, för dyrt, fått för mycket makt. Och lägg då till att man försöker lägga ett litet lock på yttrandefriheten, att vi inte ska få kritisera vissa saker. Det håller inte, det är odemokratiskt. Så jag tror det viktigaste i det här valet, det är att gå till valurnan, lägga sin röst mot ett mindre överstatligt EU-samarbete. Ta lite vitamin, den är bästa till din rapport. Det heter laxmango. Smaka den! Varsågod! Lyxmango. Ja, det är laxmango, det är lyx. Laxmango? Ja, den är speciell, kommer från Peru. Väldigt söt. Den är söt frukt. En tjejfrukt.
Tjejerna bara tycker om sånt och grejer. Sverige politik jag tycker om. Mm. Den är bra. Mm. Du vet, vi har denna politik för Iran, den är kaos. Inte så bra. Ja, jag bor i Sverige, det är nästan 13 år. Ingen någon säger till mig där eller där. Jag kör rak, ingen någon gör till mig någonting. Det finns folk som gör problem, de säger Sverige dåligt. Nej, det är inte Sverige dåligt. Du måste tänka rätt, det är ingen någon säger till dig någonting. Malmö har ju problem med till exempel skjutningar. Jag vet inte hur det var förra året, men året innan dess så hade Malmö 3 gånger fler skjutningar än Köpenhamn. Och Köpenhamn är ju en storstad, en huvudstad, som dessutom ligger närmare kontinenten. Det har ju betytt väldigt mycket för Malmö och hela regionen att ha den här närheten till Köpenhamn. Även brottsligheten flödar ju. Och det är mycket illegala vapen och det är illegal invandring och det är människor som utnyttjar den här visumfriheten och den här fria rörligheten i Europa. Och Sverige är ju tyvärr ett land med många incitament att ta sig till, även om du inte har några ädla avsikter att stanna här. Jag har 2 tonårssöner. Och de äter ju som hästar. Och de har just nu, det går lite perioder, men just nu är det sushi och korvstroganoff som gäller. Så att ett stort lass med korvstroganoff varje vecka, sushi varje helg. Alltså det finns ju frågor som jag tycker är otroligt viktiga och som handlar om den långsiktiga utvecklingen för Europa. En av de viktigaste frågorna är migrationen. Migrationsfrågan är långt ifrån löst. Vi är otroligt beroende av till exempel Turkiet. Men hela smugglingsindustrin, hela flyktingindustrin tar sig nya vägar. Så länge det finns pengar där, så länge man kan ta sig till Europa, ha asylskäl eller inte, men ta sig till Europa och finna en försörjning eller så kommer det ju ske. Så länge incitamenten finns kvar. Och det är en enorm befolkningsutveckling som väntas till exempel i Afrika. Och man måste ställa sig frågan, hur många kan Europa ta emot och på vilket sätt? Och då tror jag att vi måste svänga om till en assimilationspolitik värd namnet. Jag har frågat så här, vad är det svåraste med att bli parlamentariker i Bryssel? Du har hört att en av de svåra sakerna är att bevara sin själ eller bevara anledningen till att man faktiskt ville kliva in här en gång. Det är lätt att dras med i det här. Man har sina privilegier, man behandlas på ett visst sätt. Och tanken med det är ju att man ska lämna sin nationella känsla och man ska bli ett med EU eller egentligen med Europaparlamentet och den här federalistiska tanken. Men det ligger så otroligt långt ifrån mig. Jag kan liksom inte... Det ligger i min själ att se till Sverige och till mitt ursprung och så. Så att jag har svårt att se mig själv stå för någonting annat.